du spelar med GTA. Kolla igen, Andli fått att han tullar och GTA. Kör ranken till Daniel och herregud hur hög rank du är Daniel. Han ringer och får mig. Lägg på. Jag ska med köra moped Daniel. Vad kör du? Moped. Jag vet inte hur jag ska köra. Jag har inte besant med mig. Jag tar bort dig. Ta då. Gott, du må göra Jesus! Ton! Jag tror jag nästan må betta lite kanske på mig själv. Kolla när du är bättre på dig själv. Okej, okay, det är också bättre på sig själv. Jag må bara säga sån fort att det är så lagda racer som kan låta på dem. Och grunden till att jag har på mig de kläderna jag har på mig, det är för att logan var den är och kvitt och svart. Så. Yes. Yes. Det här racer blir helt fantastisk för att det är så lagda. Fan. Daniel, sug. Så det var ett fantastiskt race Daniel. Ja? Det var ett fantastiskt race. Helt fantastiskt. Ja, du kan ju inte race sin egen baklomma fan. Jag har aldrig spelat det för, jag har inte blagg då. Har du det? Nej. Jag har inte blagg. Ja fan! Jävlar! Emil? Jag har. Så nu när du inte spelar med Emil. Könt. Sant. Du kan ju bara skita med dig och det. Nej, det har inte tid till. Du är så god nog. Gå och spela med... Jag har inte minus en gång. Det var pistolen jag brukte. Hä? Pistolen jag brukte. Kör jag drar på baken då. Det var bara turbon exploderar in i motorn. Ja, såklart. Titta, nu sätter fan ett halv och vift och lösna. Du suger, jag hittar mig inte en gång. Nej. Yeah. Jag vinn, jag vinn. Jag vinner, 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 vinner. Hej. Hallå, jag spålar med. Fick drift nu då. Ja, då var en flott drift. Kör bra som marken. Herregud. Skulle vi kanske stått på trafik eller? Det hade varit fint där. Men det är aldrig kjellet att röpa. Jag ska finna ett annat etterpå. Bere. Det där första löpet någon gång jag har lagd. På PC? Mm. Okej, okay, nu ska jag bara dra en så jävligt på bakgrunden. Sug. Jag har inte mer av. Fan, du vant ur din jävel. Ja, tack för att du såg på. Ha det. Tack.